Hej och välkommen till Oboma-bloggen och podden. Lördag den 24 september så hade Luleåregionen ett event på Fotografiska museet här i Stockholm med temat Hemlängtan och med syftet att locka utflyttade norrbottningar till de företag i länet som med ljus och lykta söker kvalificerade medarbetare. Vi fick naturligtvis chansen att mingla och nätverka med andra utflyttade norrbottningar och norrlänningar. Och vi fick också smaka på delikatesser från länet. Och Norrbottensteatern gav ett smakprov på sin uppsättning av pjäsen Avgörande ögonblick. Men förutom att vi fick nätverka, smaka lite god mat och en dos kultur, så fick vi också presentationer från företag i länet. Och där gav Carina Solland från Polarbröd en presentation av företaget. Carina är informationschef på Polarbröd. Och den presentation som jag spelade in live på plats på Fotografiska museet. Och därför är inte ljudkvaliteten den allra bästa. Men det beror helt enkelt på det fina mingel som pågick runt omkring. Jag är glad för att vara här. Jag är framförallt väldigt glad att få jobba på ett företag som kanske lite oväntat faktiskt tar sig an samhällsfrågor. Polarbröd, då ska vi ta med lilla sina tryck, är ett femte generationens familjeföretag som har sina rötter i Älvsbyn uppe i Norrbotten. Och vi är idag Sveriges tredje största producent av matbröd. Våra huvudägare är systrarna Anna Borgeryd och Karin Bodin som driver verksamheten vidare. Och Polarbrödsgruppen som jag nämnde består till största delen av Polarbröd, men det är också numera verksam inom fastighets- och finansförvaltning. Och utöver det så är vi självförsörjande på förnybar energi genom att vi har byggt 4 egna vindkraftverk som nu producerar den mängd el som vi behöver i våra bagerier. Och vårt övergripande syfte är att vi vill skapa möjligheter för människor att kunna leva gott och sunt nu och i generationer. Och den här lilla killen, han heter Frans. Och det är Frans pappa som har skickat in den här bilden och berättat att de är storkonsumenter av Polarbröd och att vi får använda bilden så mycket som vi vill. Och det gör vi. Vi fullkomligt älskar den här bilden. Vi har den överallt. Det är vår syftesbild. För den visar så väl hur gott Frans mår. Men det är också en påminnelse åt oss att Frans barn och barnbarn också ska ha rätt till ett bra liv. Så därför är vårt övergripande mål att vi ska generera och skapa en uthållig matförsörjning som är bra för våra medarbetare men också för våra konsumenter och samhället i stort. Men hur ska då det här gå till? Ja, tänk er jorden. Vår fantastiska planet som försörjer oss på absolut bästa vis. Och den här planeten mår ju inte helt bra längre och den behöver hjälp. Och tänk er sen Polarbröd som nästan syns längst upp i norr. Och så till frågan, vad tror vi, ett litet brödbageriföretag i norra delen av Sverige, att vi ska kunna göra för att skapa en bättre och bra förändring? Om vi börjar med att resa lite bakåt i tiden så ser vi att Polarbröd i generationer har jobbat med resurseffektivisering. Bagerierna är fossilfria, har fossilfri produktion och bröd är bland det klimatsmartaste som du kan äta. Och det visar sig också här när vi har testat att Polarbröd är bäst i klassen. Fint tänkte vi, men vad spelar det för roll om hela klassen utanför banan? För det vi, alltså jordbruket där vi hämtar våra råvaror ifrån, har den absolut största miljöpåverkan. Och det var en väldigt jobbig insikt för oss. Vi gjorde då en kraftsamling 2012 av det här
Vi gav oss ut på en resa, en syftesresa. Vi frågade oss, varför finns vi? Vad är vår tids största utmaning och vad behöver vi göra för att finnas i 5 generationer till? Vi bestämde oss då att vi skulle nå full hållbarhet fram till 2022. Och vi har valt att fokusera på det som gör mest skillnad. Vi har valt att fokusera på vårt ekologiska ansvar. Och för att nå full hållbarhet så har vi fokuserat på 3 eller 4 olika utmaningar. Den ena handlar om råvaror, den andra om transporter, den tredje om våra förpackningar och den fjärde handlar om energi. Och som jag berättade tidigare så har vi redan uppnått målet för förnybar energi. Men tittar vi då på den första utmaningen kring att nå 100% hållbara råvaror så vet vi att vi behöver ställa om det konventionellt odlade jordbruket och vi behöver öka andelen ekologiska produkter. För att ingen av de här lösningarna är 100% hållbar idag, därför behöver vi jobba med båda. Och nästa handlar om att nå 100% fossilfria transporter. Och här är järnvägen jätteviktig för oss. Och vi behöver öka vår andel för att nå vårt mål. Men här finns det ju jättemycket utmaningar, det vet vi, vad gäller infrastrukturfrågor och så vidare. Men vi har en möjlig lösning på gång som skulle ta oss till 70% andel på järnväg. Och skulle vi nå den, då har vi nått så långt som vi kan vad gäller detta. För att järnvägen kan aldrig vara vår enda lösning. Det når ju inte ut i hela Sverige. Och lösningen där långsiktigt som komplement är eldrivna fordon på sikt, det är dit vi ska. Men till dess så får vi ta de lösningar som finns. Så vi jobbar med förnybara drivmedel och ställer om våra fordonsflotta till RME och HVO idag. Och den sista utmaningen handlar då om våra förpackningar. Och just nu så ställer vi om hela vårt sortiment till påsar som till största delen är baserade på sockerrör. Här är det också en annan sak att tänka på, det är att förpackningen ska ju skydda produkten. Så vi får inte gå åt fel håll, för då får vi ett svinn någon annanstans i ledet. Så det här är hela tiden en balans. Så hur är det då på arbetsplatsen Polarbröd? Vi har som sagt all produktion i norra delen av Sverige. Vi fokuserar på våra medarbetare. Och det är väldigt viktigt med goda arbetsförhållanden där våra medarbetare kan komma till sin rätta. Vi har fått pris av Unionen som den mest föräldravänliga arbetsplatsen. Något som vi är oerhört stolta över. För det gör också att det bygger stolthet även internt när man ser hur det är omkring sig. Vi är dessutom ett väldigt jämställt företag oavsett nivå vi tittar på i ledningsgrupper eller ute i produktion. Och för oss som familjeföretag så är det naturligt att sätta människan i centrum. Och vår vd brukar säga att vi lånar våra medarbetare från deras familjer och inte tvärtom. Och ibland om det är väldigt tuff situation eller mycket att göra så har hon sagt till mig, Carina, vad spelar det för roll? Det här är bara, det är inte på liv och död, det är bara bröd. Och det är ett sätt att liksom också känna att vad är viktigt på riktigt. Och det finns hela tiden en sån tanke med hur vi medarbetare mår och hur vi ska agera. Och det finns mycket vi kan göra. Det finns mycket kvar att göra. Men vi gör en hel del. Vi måste fortsätta göra kloka investeringar för framtiden. Och vi får aldrig tappa bort affären, för då går vi under. Vi behöver istället hitta smarta sätt att må bra nu, men också kunna investera för att hitta goda lösningar i framtiden. Men vi klarar inte det här själva. Vi behöver medspelare på resan. Vi behöver andra som vill driva. Vi behöver medarbetare som vill förändra och utveckla företaget. Och vi behöver kunder och partners som faktiskt ställer om sina verksamheter för att hela kedjan ska fungera. Och vi behöver också beslutsfattare som fattar långsiktiga och stabila beslut. Och slutligen så ska vi producera attraktiva produkter som våra konsumenter i slutändan faktiskt vill köpa. Och förutom allt vi gör så måste vi också berätta om det.
Vi jobbar på olika sätt här för att nå ut med vad vi gör och vilka förändringar och hot vi ser. Och det här är ett exempel där vår ägare Anna Borgeryd har skrivit en bok som heter Tunna väggar som finns utgiven i Sverige och i Storbritannien på väg mot USA och Camp du Film. Och det viktiga här är egentligen bara att inse att det finns många sätt att driva förändring och berättelsen är en sådan. Så om vi minnet går tillbaka till jorden och liksom den här frågan, vad kan vi göra? Kommer vi att kunna göra något för att driva förändring? Så är svaret att vi har bestämt oss. Vi vill förändra och vi vill bidra till en bättre framtid. Och då har vi inget annat val än att ställa om ohållbara flöden till hållbara. Och i vår verksamhet så ser vi också att det går. Det är inte lätt, men det går. Så det är den resan vi är på. Just nu så behöver vi också nya medspelare till oss. Vi söker bland annat en produktionsdirektör och en affärscontroller. Så att det kan vara bra att känna till exempel diskutera vad de tjänsterna innebär. Ja, därmed tänkte jag tacka för mig. Det var en kort beskrivning av vad Polarbröd gör. Men vill ni veta mer finns vi här nere. Vi har våra renjord med oss. Vi har liksom ett snyggt varumärke som syns kanske. Och ni kan också komma och provsmaka vårt sensoriska test av tunnbröd där Johan Blanche leder er genom den resan. Tack! Tack så mycket.